immuniserad. Och när den här lever jag att dricka. Alltså jag går. Nu har jag sett situationen. Och upp till 8. Korridörer. Kona när det är it's shaky. Öppna stäng. Lundens väg 7. Ålidbacken. Tycker vi på nollan. Ja. Orka. Oj. Bra, stäng. Sådär. Trycker på 8 igen. Jag tror det är fel knappstil. 480 kilo eller 6 personer. 2013. Alldeles ny modernisering. Det är nog inte den gamla Asiagrafankorgen, för det är inte som runda han liksom. Men det är nog Asiagrafan. Asiagrafan är så här cool, nej? Jaha. Den kan inte göra sådär. Ska jag kolla om de andra husen också är moderniserade? Eller ja, hissarna. Tjutsäng. Orkar inte trycka på nödsignal. Alla nödsignal liksom. Ta en cab ju. Samma gamla sägra från korg. Inte för att jag vet, för jag har inte varit här förut, men... Trakoi. Sjung med dig max. Maskin. Det var här uppe. Tar jag lyssna på maskinen.
diskmaskin, men har ni något? Och så min chani. Asia Graham. Nu är Asia Graham handtaget. Mip, mip. Fake clingy chime. Ah. Ska vi kolla här? Kan ni inte se när den är byggd? Jag gissar på att den är byggd 1900. Nej. 1971 moderniserad 2013. Glömde sag 7. 480 kilos explosioner. Aha, det är olika processtyper. Här är vanlig 440, eller ja, någonting sånt. Och där ute är det... inte 750, men nästan. Tunnlar. Var det någon? Kvalitets modernisering att de inte kunde haft vanliga segranknapp här. Vad är det här? Det kanske är... kommer av igen. Och lite sol tycker jag. That's it.